Då var vi sätta lite i igen. Tillbaka i rutan. Så, vad ska vi göra? Vi får... Vad ska vi göra då? Vi ska ta, sen har vi ut och plocka ut i skogen, plocka, eller så har vi ute på sin gård och plocka rönnbär. De är rensade och skölda. Och vad vi helt enkelt tänkt göra, vi ska hälla upp fullen, men de missar lite där. Vad är det här för någonting? Det var inte jag. Och tugga, ja, i vissa 30 sekunder. Däremot kommer vi inte kunna svälja dem. Det är inte nyttigt för... Det är inte nyttigt helt enkelt. Nej. Att svälja jästa rönnbär om de är jästa eller ojästa eller vad det sjutton är. Så vi kommer inte bli fulla av dem. Inte idag i alla fall. Jag vet inte om vi klarar allting, men jag tror inte två klasser. Så vi ser väl hur mycket... Ja, vi får se hur mycket vi får in. Det handlar bara om smaken. Nej, ja, men jag tänker försöka hälla i så mycket som möjligt. Är det 30 sekunder som vår vän Micke Grus kom på? Ja, han sa gud plocka ut den berätt om i alla fall minst 30 sekunder ska sitta och tugga dem. Sen om vi vill svälja, det kommer inte jag göra, det kommer inte du heller göra. Men nej. Smaken kommer sitta där. Smaken kommer sitta där och det kommer smaka fan. Det är vad jag tror. Jag har ätit det på 25 år som var lite, inte mer än tre äpplen hög och blev ett römmen. Det var ungefär något sånt jag tyckte jag kommer ihåg, ja. Men jag vet inte om man säger till, men det... Ja, men vi kan, jag tror att det... Ja, jag kommer nog inte bli så mycket sant. Ja, ska vi ta, jag tror att hälla, du ska ta en... Jaha, du ska hälla också. Ja, jag vet inte, det får jag göra. Då kör vi då. Ja. Ja, tack. Ja, ja. Magnus Johansson. Ja, jag tror det är de två som faktiskt ska pröva det. Jag var ju Micke som gav oss idén. Tack för den, det var jävligt roligt. Det var fast inte när du höll på spitt. Nej, vi tar bort den, det ser ganska häftigt ut. Det var därför jag tog bort spitt. ja, nu så vi gick bara tillbaka för att vi ville prata lite. Men, lämna tummen upp så ses vi nästa gång.